Nu händer det grejer. Jaha. Hej. Hej. Vem har vi här? Leif. Och vad gör du för någonting när du inte söker ditt talang? Det är matematik, huvudräkning. Du har ingen jobb alltså? Eller det är det du... Jag har jobb. Vad gör du då? Jag jobbar på ett lager. Och sen är du matematiker i övrigt på fritiden? Mm. Okej. Okay. Precis. Ja, det var spännande. Hur gick det i skolan för dig då i sådana fall? Har du pluggat mycket matematik då? På egen hand. På egen hand? Ja. När jag blivit äldre. När slutade du skolan då? Jag slutade nian, cirka en och en halv termin på gymnasium. Hoppar av. Hur gammal är du, Leif? 55. Det är ingenting, jag är 56. Det var börjat. Ja, tack. Det var börjat. Så hur ska det här numret gå till? Jag ska göra en minneräknare först här. Okej. Okay. Och så ska vi tävla, tänkte jag. Och jag är snabbare än en minneräknare. Kul. En minneräknare? Ja. Oj, oj, oj. Ja, det är ju... Det vore ju sanslöst sjukt. Och så behöver vi lite hjälp. Ja, visst. Per och Kejo, kan ni komma upp? Kom in med assistenterna här. Tackar. Kom. Och nu ska vi göra så här att du Per, du ställer dig bakom tavlan och skriver upp 4 tresiffriga tal. Nu på en gång? Ja, på en gång. Okay. Det är alltså tal mellan 0 och 999, man fattar det. Ja, korrekt. Okej. Okay. Mm. Kejo, du kan stå där och så rättar du. Kontrollräkna. Ja, kontrollräkna. Ja. Så nu ska Per skriva upp 4 tresiffriga tal. Inte förrän han läser sista talet får vi börja räkna. Och det är addition som gäller? Det är addition som gäller. Plus, som jag säger. Precis. Och jag. Då kommer jag vända runt, börja läsa upp talen och sen säger jag kör. Då får båda enheterna börja räkna. Ja, har alla förstått? Yep. Ja. Leif redo? Ja. När jag säger kör får ni börja räkna. 431, 509, 124, 877. Kör! Okej, okay, då återstår rättning. Leif, var du fram? Ah. 1941 står det, va? Mm. 1941, och korrekt svar är? 1941! Hur kan man vara så snabb? Han var ju grym snabb, det måste man säga. Mm. Okej, okay, nu ska vi dividera tresiffrigt tal med ett ensiffrigt tal. Okej. Ett tresiffrigt tal divideras, det vill säga delas med ett ensiffrigt tal. Ni var snabba med min räknan här. Alltså, gör det. Snabb i fingrarna nu bara. Är vi redo? Ja. Leif? Ja. 436. Nej, vänta, vänta. Nej. 736 delat på 8. Kör, sorry. Nej, men vad fan. Okej. Okay. Han klingar ju innan vi hinner. Samma svar. Och korrekt svar är? Korrekt svar är 92. Härligt! Bra ändå. Och nu tar vi ett fyrsiffrigt tal multiplicerat med ett ensiffrigt tal. Gånger. Exakt. Bra där. Härligt. Tack. Vi är ungefär på samma nivå du och jag, Bianca, tror jag, när vi kommer till matte. Jorin? Ja. Leif? Ja. 7632 gånger 6. Kör! Leif tar den på sekunden där. Ja, Leif var snabbast ju. Men då vill jag hävda att ni inte skriver färdigt, och kan inte plinga innan. Det var ju konstigt. Nej, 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 vänta. Det är ingen komma. Ja. Nej, det spelar ingen roll. Du har skrivit rätt siffror. 45 792 stod det, va? Och juryn hade? 45 792. Och svaret är korrekt! Shit! Tack! Bra, Leif! Bra jobbat! Leif! Får ställa dig på stjärna. Herregud. Det här är ju... Varför hoppar du av skolan efter nian? Jag var skoltrött. Ja. Nämligen. Det är otroligt ju. Kolla Alexander Bard, han är helt stum alltså. Jag känner mig extremt korkad nu alltså.
Leif, om du går in i den vanliga matbutik i Jönköping och ska handla och så har du varor där som bara åker förbi och så ska någon i kassan slå in det, står du bara bland 945, 946, 946. Nej, det gör jag inte. De hatar dig på ICA i Jönköping. Vad skulle du göra med 500 000 kronor om du vinner det? Bara räkna 500 000 minus 600 000. Nej, jag skulle nog åka ut till skolor och så undervisa i huvudräkning, matematik. Mm. Det är din patron. Det är din patron, är det så? Ja. Leif, jag är inte lika entusiastisk som de andra. Är inte det? Men jag håller på med matematik själv. Alltså, du är bra. Får jag säga nu? Du är bra. Du är skitbra på matten alltihopa. Men jag måste också bedöma vad du faktiskt gör för någonting på scenen. För du har också satt ihop den här showen. Det här är ditt framträdande. Leif. Så det handlar om hastighet i det här fallet. Det är mycket, mycket svårare att lösa. Alexander, Leif. Ja. Det finns ett ord för det här och det är avundsjuka. Exakt. Exakt. Ni är ju faktiskt 3 stycken till i det här fallet. Så är det. Som jag då sitter där och surar lite grann och säger nej, för det tänker jag göra. Du är inte klok. Det måste jag göra. Ja. Är du helt... Då får ni bevisa för mig att ni vill ge den här killen en chans till i sådana fall. Det här visar ju att han kan inte räkna ut någonting. Alltså. Därför mig är det solklart ja! Ja! Jag säger ja. Du ska vidare enligt mig. Det är ett ja. Tack så mycket. Ja, underbart. Grattis, Leif. Du är vidare. Grattis, Leif. Får lära mig andra matematik tillsammans. Är det du och jag. Tack för att du kom. Tack så mycket. Tack, ja. Tack ska du ha. Tack. Otroligt. Tack, David. Ja, det här är ju coolt alltså. Det här är så bra.